Jag skulle förmodligen säga till honom att typ att inte vara nervös, för alltså det kommer oavsett hända, om man är nervös blir det bara mycket mycket jobbigare för en själv. Det kommer oavsett, man kommer oavsett åka in till sjukhus och jag vet inte, bli opererad eller någonting. Bara för att man är nervös, det kommer inte göra någonting bättre, det kommer bara göra allt värre. Det är ju ändå väldigt modernt och bra teknologi, så det är jättefå saker som kan gå fel. Det är mer chans att man blir påkörd av en bil när man korsar vägen än att det går fel något på en operation. Jag ska förmodligen bara säga till honom att bara vara lugn och inte bry sig så mycket.